Till vår första gäst idag som för oss är främst känd som Nightwish-sångare, men nu är hon aktuell med solomaterial. Yes, det stämmer bra. Hon heter Floor Jansen. Ajaa Karjalan pirakka. Ja. 1. Syötkö ihan heti vai laitanko pussiin sen? Nightwish julkaisee keväällä 8. albuminsa. Tadaa! Hjärtligt välkommen Floor Jansen till Efter 9. Tack så mycket. Vi talar om extrema grejer idag. Och det där, du blev ju Nightwish-sångare 2013. Och mellan 2014 och 2015 bodde du i Joensuu. Du flyttade till Finland. En hur extrem upplevelse var det för en nederländare? Ja, det var det riktigt. Ja. Jag hade ju velat lära mig finska. Nu sitter jag här och pratar svenska istället, men det var en hel del lättare att lära. Men jag hade försökt och det gick inte. Det är extremt språk. Ja. Verkligen komplicerat. Grammatik är extremt komplicerat. Så jag tänkte, ja, då får jag flytta till Finland. Ja. Men det var ju där i Pohjois-Karjala och allt jag frågade var putkosine englanti. Ja. Så det blev inte riktigt. Men under det året i Joensuu då i Finland, vad lärde du dig om Finland då? Väldigt mycket, och det var skönt. För det är en sak att försöka lära språket, men egentligen vill man lära känna finnarna. Det är de som jag jobbar med. Här i Nightwish är det skönt att förstå lite bättre vad är skillnaden mellan jag, nederländsk tjej, och de finnar. Och det är väl en learning curve. Det är alltid något. Vi är ju annorlunda och sen är vi också väldigt lik och vi har haft kul sen början med varandra. Så det är också inte så viktigt att bara se skillnaden, men att förstå vissa saker. Det har jag verkligen lärt mig. Och till exempel här extremt väder. Kallt, okej, ja, nu förstår jag. Man tar på sig mer. Ja. Okej, bilen får starta och jag behöver en motorvärmare. Men det är som praktiska lösningar man ska lära sig. Men vad gör man när det blir mörkt? Och det är mörkt och det är hela tiden mörkt och det är fortfarande mörkt i mars och snö ligger kvar tills maj eller något sånt. Det är extremt för mig och det har jag verkligen lärt hur det känns. Inte något man har läst om eller hört om, men hur det verkligen är att uppleva det. Ja. Vad lärde du dig om dig själv i så här totalt mörker? Ja, allt jag tycker det är riktigt jobbigt. Ja. Ja, man går inte ut, energin går ner. Man går ner. Ja. Så jag förstår att det är jobbigt på riktigt nu. Ja. Det är intressant. Jag tänker, alltså, du lär dig såklart bandmedlemmarna, de är finländare, hur deras kultur och så vidare. Men alltså, hurdana är människorna i Nederländerna? Vad är specifikt för er kultur? Jag tror att vi är lite mer öppet, snabbare. Vi pratar mer överhuvudtaget. Jag vet inte om det är bra grej, men det är gärna så. Jag kan tänka mig finnarna tänker ibland så herregud, kan de inte bara... Men ja, så ja, mer öppet så det är lättare att börja en konversation, skratta om någonting, komma loss lite grann. Och så det är väl en skillnad ibland med här. Ja, men samtidigt är både finnar och nederländerna är vi väldigt direkt. Ja. Alltså jag bor nu i Sverige var man inte är så direkt. Man måste alltid gå lite så och så. Och det har jag jättesvårt med. Och här i Finland kan jag vara precis så rakt fram som jag brukar vara. Men det är intressant. För det upplever man ju själv också när man är i Sverige. Att okej, man kan inte säga vad man tycker utan man ska på något sätt... Ja, inte för rakt för då kan det kännas lite ja, det skulle vi inte våga. Och ja. Hur kommer det sig att du och din man bor i Sverige lite utanför Göteborg då, på en gård? Ja, på en gård. Ja, min man är svensk. Så jag kom väl till Finland och hade tänkt mig att jag ska lära mig språket. Men så träffade jag mig en svensk man och bodde i Joensuu med honom, pratade engelska. Nu får vi välja. Men jag har blivit förälskad i Norden så jag skulle gärna vilja bo kvar här uppe, fast inte i Finland, det blev ju Sverige. Och nu har vi hittat ett underbart ställe mitt i skogen kan man säga. Ja. Så livet på landet som motsvarar lite så mot livet
när man åker på turné, det är alltid stora städer, det är alltid mycket folk, mycket av allt. Och där är det lugn och natur, man kan återhämta sig lite. Och jag tycker det är jättehärligt. Från en ytterlighet till en annan. Ja, extrem. Extremt. En extrem till den andra. Ja. Är du en person som tycker om stora förändringar? Jag tänker, här åker du ut på turné hemma på gården. Det tror jag. Ja, jag måste säga det. Jag först kände det lite så det hände bara. Men det är inte sant, det händer inte bara. Det sitter lite i personlighet som gör att det kommer att hända. Och att säga jag emigrerar till ett nytt land, det är inte något lite. Det var för mig ett jättestort steg jag tar. Och sen igen då till ett annat land, annan kultur, andra språk igen. Jag skulle helst inte vilja göra det igen måste jag säga, men samtidigt tänker jag också om det händer, då händer det. Jag vill inte sitta fast i något och bli alldeles för comfortable. Jag vill bara vara här för att det är så säkert. Jag tycker det är viktigt att man får alltid hålla ögonen lite öppet så att något nytt kan hända och så utvecklar sig mig också, tycker jag verkligen hela tiden. Ja. Pandemin var ju väldigt hård för väldigt många, men speciellt också för din bransch, för musikvärlden. Ja. Ni kommer äntligen upp på turné med Nightwish den här veckan, åka till USA. Ja. Men vad ledde pandemin till för dig ute på landet? Antagligen solomaterial och helt något nytt eget. Ja, sant. Ja, först var det verkligen semester. Vi bor vid kusten, härligt, vi kan ta det lugnt. Wow, okej, vi tar det som det kommer. Och här, alla hade ju tänkt det startar igen. Men det gjorde det inte, så väldigt fort började både min man och jag bli uttråkade. Så vi började med att jobba väldigt mycket på allt online. För social media, mycket på YouTube och sånt. Det var roligt att göra och samtidigt hade jag redan innan pandemin börjat lite med min solokarriär. Jag hade typ fått det nästan kan man säga efter jag var på nederländsk TV. Och det var så roligt och jag tänkte jag kan skriva egen musik igen, det finns utrymme för det här. Så pandemin gav mig tid för att verkligen komma med ett bra plan med vem jag jobbar, hur ska jag jobba, hur mycket kan jag göra bredvid Nightwish, det är ju jätteband. Och en familj. Jag har redan ett väldigt komplett liv så kommer något till där. Hur ska jag göra det? Så pandemin gav tid för att hitta en bra team, rätt personer att jobba med både business-wise och musikmässigt. Och pandemin gav tid att odla morötter. Morötter och potatis har jag gjort. Jag är jätteduktig på potatis. Grönkål måste jag också säga. Ja. Men för det kräver ju att man är på plats, tänker jag. Att det behövs tid för det jag också. har aldrig odlat. Nej, det gör man också inte så mycket i Nederländerna. Nej. Det är något som kanske är van här uppe. Här i både Finland och Sverige. Så jag har odlad. Ja. Och hunnit att vattna, för det är där man kan bara börja med något och så då kommer på turné. Nej då, nu är det dött. Men det är grönkål bra. Ja. Det klarar väl allt. Det är sant måste jag säga. Fast det kommer alltid en sån liten caterpillar, så något som äter upp allt. Ja. Någon gång i augusti-september kommer de och då är det kört. Men innan det... ja. Tack så mycket för det här. Vi kommer att se dig senare i programmet i Labyrinten. Just det, spännande. Ja, för att som om det skulle betyda någonting. Spela så hemskt. Nej. Vi ser sen. Så här. Ja, det exakt. Vi. Det här ser vi fram emot. Ja, nu ska... Ja, vi säger välkommen tillbaka till Flor Jansen. Tack. Labyrinten, är det här ett bekant spel? Ja, kanske från barnstiden så. Ja. Hör du, det här är ju lite speciellt. Det är ju färgkodat det här spelet och det finns en massa frågor. Om man faller in, när du faller in i ett hål så får du någon av frågorna. Jag lägger ner kulan och så får du spela. En chans har man, som sagt. Ja. Platserna, färdiga. Kör! Ja. Jag har inte kommit så långt. Så. Är du annars en tävlingsmänniska? Nej. Med mig själv. Oj då. Nej, mörkt blå hålet? Mörkt blå. När var du mest besviken på dig själv? Oj då. En liten lätt. Nej, den är inte lätt. Men riktigt besviken. Ja, jag måste säga... när jag väl börjar med någonting, då ger jag mig inte. Det är inte så lätt för mig att säga jag kan inte fortsätta med någonting.
Som till exempel med finska språket. Ja. Jag hade ju verkligen tänkt att jag ska lära mig det. Och jag hade väl läst det jättejobbigt. Så jag började ifrån Nederländerna, hade lektioner. Efter ett halvt år så lärde jag mig skillnaden mellan hur man skriver finska och hur man pratar finska. Okej. Då började jag nu med vad alla i Finland faktiskt använder då och fortsätta. Och typ 1,5 år och sen flyttade jag då till Joensuu för att fortsätta med det. Ja. Fast jag gjorde inte det. För då var jag där och pratade engelska med min svenska pojkvän som jag sen gifte och när jag lärde mig svenska istället. Men jag har aldrig fortsatt med finska. Och det är jag besviken om. Ja. Men tack för det svaret och tack Florian sen för ditt besök. Tack själv, det var jättetrevligt att vara här. Tack.